Jag spelar in allting. Hej och välkommen till episod 3 utav ja, vad heter ens den här serien? Vi har inget namn till den. Men i alla fall våran survival serie med Ducky här, eller det är ju fortfarande min och Duckys kanal. Så det är liksom inte min kanal, även om det är jag som spelar in nu. Utan ni kan väl skriva om ni skulle vilja se från Louise filmhåll någon gång också, eller skulle vi kunna spela in ett vinkel. Ja, alltså så. Annars skulle vi kunna spela in ett avsnitt där jag kommer ju dö igen. Jo, men alltså jag säger ju att vi skulle kunna spela in ett avsnitt. Ja. Jo, men alltså, måste du jämt avbryta? Se till att inte dö monster. Och sen säger jag så här. Vad har du för gamma på förresten? Hallå? Vad? Vad har du för gamma på? Har du ljust i mörker eller har du mörkt? Ljust. Det är ändå chill att man kan ha det. Men annars skulle vi kunna göra parallellavsnitt, kan vi väl kanske säga. Så att vi gör ett avsnitt där både ni ser det från bådas vinklar. Så att vi laddar upp två, alltså det är fortfarande en video, men det är 2 videos. Som vi kan till exempel skriva in någon parentes vems vinkel därifrån. Så, men just nu är de här 3 första episoderna bara från min vinkel. Men jag hoppas att ni fortfarande gillar det och... What? Är du kvar i samtalet? Fick vi problem nu? Jag tror vi fick lite problem här. Vad som nu hände med... Ja. Du är kvar i samtalet eller? Kanske hon inte är. Ja, hon är ändå ansluten till spelet. Då får jag prata ut till er nu ensam, vilket också går bra. Men det skulle ändå vara kul om vi skulle få bra support på den här kanalen. Och alltså för mig personligen skulle det betyda väldigt mycket att ha en stor kanal. Men vi måste börja långsamt och se på lång sikt. Och nu måste jag bara kolla här. Hör du mig? Hallå? Jag kan använda chatten i spelet här. Jag hör i alla fall inte dig. Jag hör dig inte. Det kanske är något glapp i hörlurarna. Ja. Hon hör mig i alla fall och jag hittade lapis lazuli här. Och det är bra. Så vi har någonting att enchanta med sen. Och ja. Ja, det bröt hon samtalet. Hon testar att ringa upp igen nu tror jag, så att det är ingen fara. Det är ingen fara. Det är bara att vänta på henne för att hon är fortfarande online. Ja. Tja. Hej. Var det något glapp med hörluran eller? Jag behövde, sätta i laddaren tror jag. Okej. Jag har inga hörlurar till min laptop. Jag sitter bara här och gör ingenting. En annan. Ja, jag har en Asus. Med Windows 10 på. En ganska nyutkommet Windows 10. Om ni inte visste det så skulle ni ju kunna fixa det. Men jag tror jag ska gå och hämta någonting att dricka, så kan inte du snacka med. Vad ska jag prata om? Men prata om vad som helst. Jag bygger in mig här nu så. Men jag ska gå och hämta någonting att dricka och jag kanske ska ta bort den där lilla rutan. Den där så. Du kan väl prata om vad som helst. Ja. Ni får ju gärna säga vad ni vill se i de här kommande avsnitten. Så, och vad ni vill att vi ska prata om. Så kommer det bli lite enklare för oss. Och så.
glöm inte, som han sa, glöm inte att sprida till era vänner om ni vill. Tipsa om ni tycker att det är bra. Jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Det där blir bra. Vem inte att dricka mitt i en inspelning? Men jag kände bara för det. Jag kände bara för att göra det. Det tog inte lång tid, hoppas jag. Det där budskapet måste... jag sa att Hallå, jag säger att det där budskapet måste ändå förmedlas. Inte för att jag riktigt hörde vad du sa då, men... Jag antar att det ändå... Att de gärna får skriva i kommentarerna om ni vill att vi ska se vad vi ska göra i avsnitten och vad vi ska prata om. Men... Jag vill ändå säga att ni har ganska stor makt. Men det är ju huvudsak vår kanal, så vi måste ju ändå... Vi vill ju ha kul då vi spelar in. Men ni behöver inte känna press, utan om ni säger det så kan vi ju prata ihop oss, och om tillräckligt många vill det så får ni vinna helt enkelt. Det är så det fungerar. Den här gången. Men de här 3 första episoderna är ändå inspelade på en gång. Här så. Alltså de är inspelade direkt efter varandra. Så är det. Så är det. Och vill ni att vi ska spela på andra servrar eller göra andra serier, så får ni gärna kommentera. Ja. Och så vidare och så vidare och så vidare. Nej, men ni kan kommentera. Och ja. Ni kan ju lämna en like nu för den här videon om ni tror att jag hittar en diamant i den här episoden nu. Den kvarvarande delen av episoden. Så om ni tror att jag hittar en diamant, då klickar ni på like-knappen. Så är det effektivt sätt att få massa likes på videon. Alla tror att man kommer hitta den också. Nej, men alltså det är bara... Jag säger bara att vi kan ta hjälp av er. Vi gör det tillsammans. Like om ni tror att jag hittar en diamond. Eller i alla fall en. Ja, nu kanske inte så stor chans. Nu gick ju min iron pick sönder. Men då kanske jag ändå hittar, men då får jag väl ta den sen någon annan gång. Tänker jag. Och redstone. Nu tror jag inte att någon tror att jag hittar den. Och så är jag en hunger också. Jag vill en rå kyckling. Det är typ det enda man får leva på. Och jag kan inte springa. Vill du ha mat? Ja, jättegärna. Kan inte du springa ner i minen här? Ja, på väg. Du måste hinna på minst 2 minuter, för att vi får bara göra 10 minuters episod per gång. Så skynda. Heja. Vart är du då? Står här nere vid sig? Ja, jag är alltså vid... om du går fram och sen vänster i gången direkt där. Jag ser dig. Jo, det är rätt gång. Ja, jag ser dig. Så kyckling. Och hade du iron pick också? Ja, men den är till mig. Men jag kan ha den för att du kan få lite iron av mig. Du kan få... Så jag måste gå upp och göra en till. Okej. Nej, jag kan ta en nu direkt. Så kan jag fortsätta. Ja, men jag måste gå upp och göra en till mig så. Ja, men jag tänker att vi måste rädda videon. Kan jag få en? Så tack. Oanvänd också. Ja, men jag gjorde ju den precis. Beställning. Men... gott. Var det? Alltså jag gillar faktiskt kyckling IRL också. Det är faktiskt extremt god mat tycker jag. Har du ätit Cola-kyckling någon gång? Cola-kyckling? Det är faktiskt Coca-Cola i självaste. Där, när man gör kycklingen. Måste det vara Coca-Cola eller kan det liksom vara? Nej, det ska vara Coca-Cola i. Det står faktiskt ingredienserna. Så det är verkligen Coca-Cola? Det är inte bara Cola? Sån typ Pepsi utan, eller Dr. Pepper utan det är ju... Nej, det är just Coca-Cola. Ja, jag tror inte jag hittar någon diamonds för att jag kan väl börja runda av avsnittet nu då och... Ja, och gillar ni episoden så får ni lämna en like även om jag inte hittade någon diamond nu då. Men vi ses i nästa episod och ha det bra. Hej då. Ciao.